Som en miljöarbetare på Viva hjälper man kunder med hur de ska sortera sitt avfall. Man byter containrar sånt som är fulla, sorterar upp miljöfarliga ämnen och kemikalier och sådär, så att det blir rätt sorterat. Det är att man får träffa mycket folk och hjälpa dem med hur de ska sortera och så. Sen varierande arbetsuppgifter, väldigt flexibelt och här finns alltid någonting att göra. Att man varje dag hjälper kunder att må bra och att de har fått sortera rätt och att man gör ett stort bidrag för miljön.